Yes, jag orkar fan inte koppla upp kameran eller skiten och allting. Jag ska packa imorgon, klockan är 1 mitt i natten. Jag vill dö, men ja, nu spelar jag in igen en sån här nattvideo och kommer ångra det här så mycket efteråt. Det här är Bäst efter pedofilvideon kommer det här läggas ut och jag vill bara säga så att det har varit ett bra sportlov. Väldigt glad för det jag åstadkommit här på YouTube. Ska försöka hålla mig så aktiv jag kan, men annars får ni väl höra av mig mer på påsklov eller när jag basically har inte tid. Min tanke är nu att jag ska dra mig tillbaka till sociala miljöer och vara mer, alltså vara så mycket som möjligt med vänner. Umgås, ha kul. That's my point and purpose now to living. Annars så vet jag fan, jag tänker inte göra någonting annat. Spel? Nej, glöm det. Så att ja, vi får se om jag kommer göra något mer. Jag kanske gör en YouTube-video i veckan, I don't know, till, ja, får vi se. Annars påsklovet. Om jag inte ska ner till mormor och morfar, men ja. Tack för att ni har tittat på de här videorna under sportlovet. Jag är inte helt död än. Kanske kommer tillbaka och får ännu mer energi, men nu tar jag en break igen. Tack för allt. Hej.